Let's go nuts med Kayla och Tina Eresjö. Oj, jag blev tyvärr fem fel i slalom och så tog vi Kayla däcket och på tillbaka vägen. Det var ju inte riktigt vad Tina hade tänkt. Preliminära ställningen är fortfarande den att småstjärnorna leder med 6,72 fel för Speed som har 10 fel. Let's go nuts. Det är Pandora och Annika Nilsson. Ullis Fridén. Lycka till och delat 1D och lag 3 håller sig redo.